My name is Esti, and this is my darling LG. He's going to help to translate this video into Swedish so that the Swedish people can understand what I'm saying. So LG is my Swedish translator. We are going to sew a mask. So if you do not know how to sew a mask, I'm going to show you a very easy way to do it. So LG is going to translate, and I'm going to be speaking Mandarin too. For those of you who cannot understand English or Swedish, then you have a Mandarin, all right? So I will speak in English first, and then followed by LG. He's going to explain in Swedish, and then I'm going to do the Chinese. Okay? Okay. So LG, in Swedish, what I said. What you said, she's going... Du måste prata svenska. Hon ska sy en ansiktsmask. Och kommer att prata på engelska, sen kommer jag att prata på svenska och sen kommer hon ta det på mandarin. So we are going to do this that you can use that with a disposable filter, and this one is a washable one. So I'm going to flip the camera so you can see what I'm having in front. What I'm explaining. Over here, I have a pillowcase. So LG pillowcase. Ja, det är kuddfodral. Yeah. So 这个是一个枕头套哈，枕头套。然后you can use a used one, but make sure that it is clean. Du kan använda en begagnad, men se till så att den är ren. 你可以用过的，也可以用新的。这个呢是新的。This one I'm using is a brand new one. It's like... du använder en helt ny va? And then you need a pattern. Du behöver ett mönster. Ja, mönster. Yeah. This monster, I'm going to try and put the link so that you can have this pattern on PDF. Okej, hon ska försöka överföra det till en pdf så att du kan rita ut den. 这个呢我会尽量画出来，然后你们可以直接印出来。Okay, now I'm going to tell you we need a pillowcase, and then we need this kind of band. Ja, ett kuddfodral och ett gummiband. And then if you don't have this kind of band, you can also use this kind of rubber band. Yes. Du kan använda vanliga gummiband om du vill också. And then if you 如果你这种你找不到哈，你也可以用普通的塑胶。然后呢，你需要线。You need a thread. Du behöver en tråd. And then you need aluminum wire that can be easily bent. Någon typ av tråd som är vändbar och behåller sin form. Preferably something that cannot rust. Och helst något som inte rostar då, givetvis. 这个只是一个普通的普通的这个 metal 叫做铁线哈。如果你要找粗一点点的会比较好一点点。如果你没有这个铁线呢，你也可以用这个。This is also another kind of way you can use this to support your nose. The purpose of this is to do like this. When you sew the mask, you can form your nose so that you have more coverage. Tanken bakom det här det är att du ska kunna forma masken över näsan och över ansiktet lite grann så att det blir tätt där upp till. And then, och det där är faktiskt från då man har en plastpåse och sen har man typ bröd i och sen har man förslutit den med den där metallen som är också, det är plast och metall ihop. 这个呢就是给你放在你的耳朵那个鼻子那边，所以你就可以造成你一个好像比较紧贴的那个，我不懂得是不是叫做紧贴，就是比较你就可以把那个布给按在你的鼻子上面，因为这边有2个洞嘛，是不是？所以就是你就需要这个来坚持这个空气这个吸准进去，从这边进去。然后呢，如果你没有这种线来讲你可以用这个
你知道这个就是那个航空公司用的。So if you don't have this rubber, you can also use this kind of what do you call that, sleeping mask, right? Ja. So you can get this at the airline, and this is for free. I'm sure a lot of people have this. So you can use the rubber band from here. This is quite a good quality one. Och ja, det där är ju en sån här sovmask. Och den där har hon lyckats få genom på en flygresa. Och där har du ju gummiband, och det funkar jättebra, det gummibandet. And then you also need to have like a filter. This is just a normal, we call it in Swedish tvättlapp. You used to wash a baby, like for people who want to use this to wash their body. So if you have a tissue like that, which is quite durable, don't use the one that tear easily, because that one is no use. So if you cannot find this, you can also use a vacuum filter. Det här, i ansiktsmasken så tänker Esti ha ett filter, och det filtret hon har just nu håller i, det är ju en tvättlapp då givetvis. Men du kan också använda dammsugarpåse och göra ett filter av. Och varför? Jo, det är för att man ska kunna byta. Och så när man har kommit hem eller var man har varit, och så snör man bort pappersbiten där. Och sen tvättar man själva ansiktsmasken. 这种纸啊，你需要用的呢，不是那种普通的那种厕纸，你要买的就是比较坚固一点点的。如果可以的话，就用2层。If it's possible, use 2 layer is better. Använd 2 lager som ska vara lite bättre då givetvis. Yeah, I'm going to show you how this mask will look like, because this is going to be like a refillable where you can put. This is how it looks like from the inside. Det här ser du ansiktsmasken från andningssidan, och då ser man ju att det är som 2 fickor som där hon har stoppat in filtret. This is how it looks like. Och så där ser det ut på utsidan. So the good thing with this is that you can use and remove this. Vad som är bra med det här, det är ju att du kan byta filter. 这个呢，就是你可以用了呢，之后呢就把它丢掉。When you're using this mask, you must be careful, because when you come home from outside, here is full of virus and or bacteria. So a lot of people, they do not know, they just go and grab this and they just wash them, and the virus is in their hand. Or maybe they didn't even wash it immediately. They go cooking, or they go and touch their kids or other family member, then other family member will get the virus. So when using this, you really have to be careful. Remove it from the rubber behind your ears, and then insert it in the hot water immediately after you have used it. Okej, det har varit mycket det där. Men då du kommer hem, så försök att inte ta i masken på framsidan, utan ta i gummibandet där, ta ut filtret, snör det gärna i en plastpåse och så i skräpet. Och sen får du ju givetvis inte ta i på utsidan då, för att där finns ju då viruset förstås och bakterier, så att det gäller att få den där masken sen i varmt vatten, så att du kan också tvätta av den och hänga upp det på tork. Och därför kan det ju vara bra att ha ett par stycken. 那这个呢，那个细菌就在这边，所以你们尽量不要用手去抓它。你回来的时候呢，就从这边抓，然后直接放进那个洗衣机里面，或者是放进烧水里面，给它杀菌。好，好。Now I'm going to demonstrate how we do this. So we're going to put everything aside. Nu ska hon visa hur man ska göra den där masken. So now, I'm going to cut this mask. You need 6 pieces. And as you can see, this is a double mask. This is a double layer of a pillowcase. Jag ska göra 6 lager. So it will be good if it is 2 pieces. 你需要6个。好，然后 6 of this. 6 stycken sådana där ska hon göra, säger hon. Yeah. And then... nu blir det 2 lager direkt. Eftersom kuddfodralet här är i 2 lager. Nu klipper hon i vild förtvivlan. And then when you choose the fabric, you try to choose the one that is not too thick.
Och då du använder tyget som du ska använda får inte vara för tjockt eller för tätt. So, Där. but you have to cut this too. Och sen klippa av i. Så. Och så tar hon bort stödkanten. So 1, 2. Nu har hon 2. Så nu ska hon göra 2 till. Tur hon är säker med saxen. Of course, if you want, you can put a needle to the pin, so you can pin it. But since I'm... Om du tycker att det är lite svårt med det här så kan du fästa själva mallen i tyget med en nål om du vill. Och I think I'll try this. det blir sist om. The reason why I use white, it is because when using white, it's easier to see. It's more visible to see if it is dirty. When you come out from when you come home from outside, then you will see how dirty it is, right? So it is also good to have a white color on. Och Esti använder vit här nu bara för att tyget vit kommer ju fort att bli smutsigt. Och det innebär att det är lätt att se smutsen på ett vitt tyg. 我们尽量用白色的，为什么呢？因为白色的了，你看得到是不是脏了嘛？是不是？所以呢，你要知道你的布到底脏的程度多少，然后也可以提醒到你自己，哦，原来这个布已经脏了，就给立刻洗。OK， 现在我有6个 ，1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu har hon gjort 6 stycken. Okay, let's go to the Nu machine. byter vi sida. Går över till maskinen. So, I'm going to, there are 6, 2, 2, and 2, right? So 这边有6片，然后呢，我现在呢就给它折起来。You want to fold this like this? Okej, du viker en kant. Och nu kommer hon använda nål förstår jag. 1, 2, 3, 4. 4 nålar kommer hon använda. 4 needles, and then you want to just fold in about 1 centimeter in, and then another fold. Du viker 2 gånger 1 centimeter. Varje gång. Och sen så dit med nålen. So, 就这样，差不多1.5 cm. 如果你要比厚一点点的会比较好。 Och likadant på den andra då givetvis. Och så nålar vi. So. Så. Okay. Nu. Vikt So och now målat. you have 2 pieces here. 2 bitar nu färdiga för att... 然后这个呢，你放在一边先 Håller vi，put it bort aside. länge. And then here you have 2 pieces and 2 pieces. So altogether is 4 pieces. Nu lägger man mitt. De har 4 lager. So now I'm going to show you guys how to thread this. I'm sure you have, most of you would know. Otherwise you can let me know. I have a video in YouTube that I show people how to thread this. Hon har en video där hon visar hur man trär tråden på maskinen. So now you have 4 pieces here, right? So you want to just sew on this side, on the curve. Nu har hon lagt upp 4 bitar och hon kommer att sy. If you like, you can use the needle to stabilize the fabric. Hon nålar för att det ska bli lite stabilare.
Okay. Ja, Now. färdigt. Nu ser jag. Ta den kurviga först ser jag. Och så gäller det att hitta rätt gasfot. Så, de sytt ena biten. Okay, now you can remove Så this. tar bort nålarna. And then now you want to flip one level of Nu tar this. vi ett lager. 只是抓一 Viker 个 åt sidan. 这边有4个 Och 哈 likadant. So you just flip them over to one side. And then you just need to Oh, så hold this like this. And then you take 2 and 2 of each. So you see inside has a very nice, no seamless, and the outside. Så där vart det sömlöst. Hon vek ett lager bara avigt. Och i med det så ska man ju dela upp de här 4 lagren i 2 lager. Och det gör ju att det blir, man ser ingen det blir sömlöst. Ja. Then you won't see the seam at all. Let me just see if I can find my scissors. Hängde ni med där? Hon hade alltså sytt ihop 4 stycken. Tog ett lager och vände det bakvägen. Och efter hon har gjort det så öppnade hon upp på insidan med 2 lager och då var det sömlöst. Okay. So now you want to sew this, the interfacing. This is the opening. So I'm gonna do this side, this way. Okej, nu syr jag. So now, Vi ser att hon har huvudet så att det var lätt att pillra bort det. oh, wait. Lite tungt så hon får ta för hand först. Och så bort med nästa. Dra på det där. Okay, Så. next Och så one. tar hon nästa. Okay, so you want to cut away all the thread. Klipp bort all tråd. And then now you want to remember this is the opening. Det här är öppningen sen, det där ja. This is the one with the seam on top. So when you open it, you want to make sure that you don't see the seam. Okej. So now let's put the mask together. 把它开了，好，然后这个就是那个门嘛。 Då tar hon den där biten som hon sydde nyss. So you see, Den inuti. yeah, you see this is Och the inside. då får du en sömmen, ja just det, du lägger så att sömmen är utåt blir det. And you do the same on the other side. Samma på den andra sidan. And then you want to make sure that all this, the edges is all stable, and you want to pin it so that it will not fall out of place. Och så nålar vi. Make sure that the space is what do you call this? Och se till så att det är Sitta på plats. sitter på plats så att de inte är olika längder. Så. Okay, now Okay. you have this. So now it is impossible to sew like this. It will be a bit troublesome. 你要容易车的呢，你就得这一层而已。So you just fold one layer first when you sew. Ja.
Okay, Du syr just one layer, the first ett layer. lager i taget. So now here you want to put this, just fold it over Så jag once. lägger över det en gång. Making sure that this one is parallel. Okay, so here can be a little bit tricky, but don't worry, take it easy. So sometimes you just have to do a few steps at one time like that, and then you stop, and then you lift up the needle, and then you just turn the cloth a little bit, and then just do this slowly. Som du ser så lyfter hon ryttaren för att få kunna vrida tyget lite grann. Eftersom det är en kurva där uppe. And then you want to make sure, because this one is supposed to be inside. And if, let's say, if this one, usually I will cut them away because you don't really Den där ska vara på insidan, och för att få dit den, det var lite tyg över, så får hon tvungen klippa lite grann. And then you just hold here. Make sure the cloth is all in here. And then you just fold here. Move a little bit. Lift up a little bit. Push the cloth in. Okay, and then here it shouldn't be any problem. Och det ska tydligen inte vara något problem längre. So, first layer, and then you want to do the same on the bottom. Och så gör du på samma sätt på undersidan. So just fold in again once. Ett lager bara, eller en vikning bara. Pull in the needle. So, In med nålen, now just ner med ryttaren, och så kör vi. okay, here, be careful. You want to put everything in here. All right, you want to put the pockets in. Vik in så att fickan blir på insidan. Så där. Okay. Så. Klipper vi lite grann, tar bort nålarna. Wait. Okay, now. Och nu ska det väl till någonting mer. So Mera now, syning. you want to fold this another time, but otherwise this will frizz, right? This is not good. So 你要把它车多一遍 otherwise it will frizz. En omgång till. Lyfter de ryttaren, justera. Med nålen nere. Så att tyget har fel. Sådär. See, it's much nicer, isn't it? Sådär. And then in the front also. It's Det var much- fint varit. So you do the same for the below. Samma sak på
undersidan eller nedersidan, beror på vilket ord man vill använda. Det blir lite prickig där. Lyfter ryttaren med nålen nere. Sned ryttaren, fäst lite grann. Lyft igen. Tråd i vägen som vi klipper bort. Och så viker vi. Och syr på. Sådär. So I forgot to mention, if you are going to put the wire here, you have to make sure that you leave more the seam line wider, because then otherwise it will be too thin or rather too narrow to push the wire in. But for this method, I'm using the rubber band at the side, and also if you can, because I think I've sewn a little bit too thin here. Att tänka på, det är om du ska ha in någonting där uppe, Metall. någon metall där uppe, så måste ju det vara som en liten ficka så att den ryms. Men Esti är lite orolig att det inte ska funka här eftersom sydde kanske lite för trångt. Men en tråd som järntråd, typ lite grov järntråd, då ska det där nog kunna gå och fixa ändå. Om man använder den här tjockleken på tråden ungefär. Vi ser om vi lägger den här nere. Då ser du som det är tjock tråd. Då kommer det där nog att funka. Tror att vi ska kunna få in den där om man vill. Och för att få in den nu då så måste man sprätta en lite sam och så trycka in den. Så, men nu har vi sy ihop den här först. Nu ska hon sy ändarna. First layer. Först ett lager. Here is always quite tricky because the cloth is very thick. So you want to make sure when choosing the needle, this needle, you want to choose the heaviest one. Can you focus on this needle? Yeah, the needle here. So you want to use a thicker one, the biggest. En kraftig nål behövde för det här för att det är så många lager nu. Oj. You see, if it's like this, then you want to use your hand, use this one, and then you just go a few times because it is too thick. And then, you know, you might have a chance that you might break the needle. So you use your hand instead for the first few steps. Och som ni såg så högg han fast. Och då använder man handen som hon visade och drar fram ett par steg och sen kom det den att funka bra. And then the same here. Samma sak här. So if you find that, okay, it makes some sound like tuk-tuk, okay, then you use your hand. But I think this is okay. I'm going to reverse this. This is a reverse button. This is the reverse button. You can reverse this. Du kan köra baklänges och det är ju bara för att fästa tråden. So now you see when I reverse this, aim at here and then you see how this look like. You see? So this is good. Så, det gick han bak och sen fram igen. Okay, and then another layer. Och sen ett lager till. It's not so nice this part. So, another layer. Se till så tråden alltid hamnar bakåt. Så, då i ten. Vik en till. Då blir det ännu tjockare. Nu gick det bra. Okay, now back. Och så backar hon och så kör hon fram. Okay, if it is not moving, then you have to use your hand because it is too thick. Nu var tyget så tjockt där så att den ville inte mata utan då får hon mata för hand.
Man kan inte köra med motordrift utan man måste göra det. Och så fram och bak i avslutning. Lyft ut nålen så att du inte bryter av den när du drar i tyget. And then you do the same for the other side. Och så likadant på andra sidan. Ner med nålen. Är tyget fast. Ner med ryttaren och bak och fram. Backa. The one that is on the surface layer is better to secure it because this one is the inner layer, so it's not so important. The most important is the outside. Det är inte så viktigt att backa på första laget, för den kommer ändå bli låst genom det yttre laget här nu som man börjar med nu. So now in with the needle. Yeah. This one is going to be thick. I know that, so we try. You see? Ser du då? And then bakåt. Och så kör vi fram. Okay, slowly. Now it stopped, right? Nu stoppar det. So och då use kör your de för hand. Drar tyget bakåt lite grann. Så. And then Så back. bakåt. Backa om. Det gick lite bra. Så fram igen. Okay. Perfekt. Okay, now one thing very important. 你在用那个线的时候啊， Ja, nu är en viktig sak här. this is very important. You can film here. You more or less know that this, you want it to be really tight. You don't want it to be like loose. All right. So you pull the thread Okay. until here. Just be underneath your ear here, because the cloth is going to be somewhere here. All right. Yep. Make sure you're comfortable with elastic. And then you cut the one below first. Och vad hon nu visade där, Esti, var det att hon förspände gummibandet och sen mätte hon ut hur mycket hon behöver och sen klippte hon av där. And then for the top one, you put it on top of here because this is going to be above your ear. Yeah. So you just stretch this, and you want this to be quite tight too. So you more or less know that you might need to lift it up on top here of your head, because when the elastic is upward, so your mask, your coverage will be better. It will not fall off like that. And then if you fall off like that, then there will be gaps. There will be air hole through the mask. So you want to make sure you sew the band upward and this one downward. So you have this all stretched. Okej, det undre bandet det ska gå bak i nacken och fram till masken. Och det övre bandet ska gå över huvudet. Och sen förspännas precis som undersidans gummiband och måtta så. Ner till örat och så klippa. So this is the top one. You see, this is the nose. So you know this is the top part. Det där är toppen. Yeah. Och då riktar hon den uppåt. 你们车的时候啊，就要注意一下，因为这个线啊的方向很重要。Now I'm going to just sew this. Two times, okay? Because you want this to be really lasting, because you're going to need to pull them a lot, and you know you have to be more layers. Så där, körde igenom då. Många gånger vart det 4 gånger. 4 gånger. 4 gånger kör de fram och tillbaka 4 gånger, så att eftersom det är ett tjockt tyg och du vill ju givetvis att gummiband ska sitta kvar mer än en gång. And then hold this like that. Håller den. And then on the Och sen other side. kör den på andra sidan, samma vinkling. Oops. Oj, nu får tråden ut.
Nu måste hon trä upp. Såg du vad hon gjorde? Eller såg ni vad hon gjorde? Hon blötte trådändan. Gör inte många. Make sure you sterilize your hand before you do this if you're giving away to somebody. Se till så att du har rena händer, steriliserade händer om du nu ska ge bort den här. Så att det inte kommer med några bakterier på vägen bort till den mottagaren. Masken. Two, three, four. Okay. Där. 4 gånger blir det, inte 4 gånger fram och tillbaks, för då blir det för många. Men 4 gånger blir det. 2 fram, 2 bak. Ja, det här är en topp. Det var toppen. Och nu kommer underdelen. Och då ser ni att det följer med linjen. Undersidan. Linjen. So now you want to put them in this position. Så. Där. The same thing. Make sure that the band is this way. Och Going sen this way. se till så att ni gör rätt nu. Så att ni böjer den runt. Som Esti gjorde nu. The thread is very important that it should go behind. Otherwise it Se till så will att not trådarna work. går bakåt. So now, Fäst. Så. Ner med ryttan. okay, now you hear Det var lite tungt. So Så då use blir your det att köra hand. för hand. Så tog han där ja. Och så baklänges. Och så framåt. Och bakåt. Och sen var det klart. So it is okay to be ugly, it doesn't matter. All right. Most importantly, if it's just like this ugly, it's probably the settings is wrong. But we use this for many years. That's why you see it's not as pretty, but it is okay. So now this mask is ready. Och nu ska masken vara klar. So now I'm going to show how to put this metal. You see if you can get, what's the metal? Where's the metal? Oh, here. The metal thread. Metalltråden. Nu ska Esti trä in metalltråden. So we see if it is possible to put this in. Jag tror nästan det ska gå. The tool. Jajamän. Okay, now you want to unpick this. All right, you should see that Hon the mäter hur metal. lång tråden är. I think this is a bit too big, but it is also good if it's longer. Yeah. Because If you have a small nose. Ja, en if liten it's- näsa. Som Esti har. Esti har en liten näsa. Och då är det bra om tråden är lång så att den går so now you want forma efter ansiktet också. So now you want to unpick this. Ta hon bara upp en sam. Oh, people cannot see. Ja, Esti har flyttat ner glasögonen för att kunna se. Okay. Okay, now when this is done, you put this wire in. I can go in. You see, it is possible, even though it was so narrow. Let me try. Ja, it's because it's a thread. Huh? Tack vare att det är en tråd. Okay. So sometimes you need to push it a little more. Yep, there. Och där. Okay. Och So this one is okay. You try to push it all the way in.
So it is okay to leave this one opening, because when you come back from work, you want to wash this in washing machine. So you can leave this hole open and then you pull it out every time when you wash, so that you don't have a chance of having rust if it is not 100% rust free. Du kan lämna kvar en liten bit sådär. För att kunna dra ut tråden då du tvättar masken om du är rädd för att den ska rosta. Och det gör han ju om den inte är 100% rostfri. Okay, anyway, I think I will have to resew this to make this easier for the needle, for the wire to push through. So I'm probably going to remove this and then, make it slightly bigger. So it's no problem for me to put it in and out all the time. And now, this is the filter. So you don't have to really form it or sew it. You just put them in here. Okay, and then on the other side. Like that. So this is ready to be used. I don't want to wear this because this needle is too sticking out, and then you might get hurt. So you want to make sure you push the needle all the way through. All right, and then if let's say if it come out a little bit, and then you try to pull it a little bit and push it on the opposite direction, so you will not get it on your nose. Okay, so I'm going to remove and do this later on, but I'm going to show you how you should put on your mask. So just make sure that when putting on, I'm going to stand here instead. LG, you stand there instead. I think it's better. It's brighter, right? Yeah. So when you are wearing your mask, the filter in, and then you want to try not to touch the front part as possible, unless you wash your hand. So you want to make sure this rubber band is on top here, and this one, the below one, is below. So you want to make this on top of your hair. Alright, on top of your hair, higher, so that it will pull out. Then this one, try to stay as close as below, so that you will not have this No gaps. Jag gäller att se till så att det blir tätt, och för att göra det på bästa sättet så drar man ena tråden upp över huvudet och den andra tråden runt nacken. And then the metal piece, you want to use your two hands to just press it in between your nose, making sure that you don't have any gap, right? So if you feel like there is a gap, there is a chance, let's say you use your hand like that to push it in. Okay, so the best is you have this metal all around here, if it's possible. The metal that I have is a bit difficult because it's a bit too hard, I find. But find a softer metal if it's possible. But if you can't, you try to form it by using your hand to press it until you get totally 100% coverage. Och Esti sa där att metalltråden kan ju vara bra om man går hela vägen. Hela vägen sådär. Och så att du kan forma ovansidan där så den blir tät, för det är väl troligen där det kommer att kunna läka om det ska läka någonstans, för du drar ju masken uppåt och det gör ju att det här tätar ändå i och med att masken dras uppåt, så där blir det tätt, men det är ovansidan som är problemet, och därför är det bra om du kan ha någon typ av metall där så att du kan forma den efter ansiktet. 然后那个线那个铁线你要尽量跟它按紧，如果可以的话就给它弄长一点点，就是说如果你有长点点的呢，机会就比较少，那个细菌进去的时候就比较少。然后你那个线then the elastic you try to make it as tight as possible. That's why it's good to have this kind where you can adjust the tightness. This one, you see, you can adjust how tight you want it. So
这个线会比较好一点点，因为你这个你可以，如果你要紧一点点，你就可以抓出来，然后再跟它绑紧。Did you understand? Yep. Masken som Esti har på sig just nu, den har ett gummiband som går som bara går igenom så här, går som en loop bara. Och det gör att om du behöver justera hårdheten så är det bara att dra fram och så korta av den, eftersom den kan röra sig hela vägen runt. Den är inte fastsatt, fastsydd som hon visade nyss. Utan här löper gummibandet i en gång. Det är bara som ett endast långt snöre. So when you come back from outside, don't remove like this, okay? Because this is where all the virus and all the bacteria are located on the outside layer. So make sure you hold it on the side, on both sides, and pull it out. Och såg ni hur hon gjorde nu? Tog i gummibandet, lyfte av sig. Hon sätter alltså inte handen på masken. För där har du ju bakterier och virus. Och för att undvika det så ta i gummibandet, lyfta av masken. Och sen kommer hon att ta ut filtret. Snöra bort det, gärna i en plastpåse. Och själva masken i övrigt i varmt vatten. Tvätta gärna med tvål och vatten, ska vara varmt. 尽量不要动那个前面，因为它的细菌就在前面嘛，所以你脱掉那个面罩的时候就在旁边，然后就直接拿去洗，把那个 filter 拿走，丢进那个纸袋里面包起来，然后呢就把这个直接去放进洗衣机里面70度洗。如果你没有洗衣机，你就稍微给点开水，然后就洗。Ideally, you need to have at least 4 of these per person if you are working, because when you go to work, you want to put them in the bag when you arrive at work. So when you come out from your workplace, you want to wear a brand new clean one. So that's 2 per day. So you wash this, not 100% that it will be dry overnight. So at least you have 2 more, so you can continue this process again the next day. Och Esti hon säger att man bör ha 4 stycken. Och det är därför att då, som arbetstagare så ska du till arbetet och då har du ju en mask på dig. Stoppa den i en påse. För att där har du säkert mask på jobbet, en annan. Och sen då du ska hem då tar du fram en ny och sätter på den. Och då du kommer hem då tar du allihop det, rensar dem från filtret, snör maskarna i tvätt. Och förmodligen, eller har man då inte riktigt tur så att det torkar under natten, kan det vara bra att ha 2 nya med sig. Så att det hinner torka till nästa dag. 就是用有4个，一个人就用4个。为什么呢？假设讲你要去上班啊，你上班的时候，你到了上班的时间，你就把那个用过的放在纸袋里面。回来的时候你要用个新的，然后你就把那个新的带上去。为什么你要4个呢？因为你那一天当天晚上洗了之后呢，不肯定你会来得及干的，所以呢，你有多2个呢，你就可以第2天的时候用。所以呢，很重要，有4个，自己吹，一个人4个，哈，So I hope you guys enjoy this video, and if you do, share it with somebody who don't have mask and who need to have one, and then try to do it for yourself and your family first, immediate family, and then to people that you really think that they need. So I hope this video, you will like this video and give a thumbs up, and I hope to see you. Bye bye. LG. Bye bye. Thank you for the illustration. Bye. LG is tired. 谢谢你们的观看，然后希望你把这个 video 寄给你的朋友。再见。